arm vågar sig fram till den amerikanska drömmen. Men faller man, så faller man hårt och ingen tar emot en. Har du 3-4 jobb mot en minimilön? Har du aldrig råd eller tid att bli sjuk, för barnen illa och halkar efter? Och du inte är där och ser, är det inte ditt fel, det är ett system. Vinstintressen måste allt handla om vinstintressen. Du placerar dina pengar i Jersey och din avkomma på Lundsberg. Aktiemarknad måste allt handla om aktiemarknad. Behöver du så jävla mycket kapital? Ta från mig, jag har det redan bra. Klassen går i arv och otur går i arv. Du väntar på den stora chansen. Allt är upp till dig själv, fast dörrarna är redan stängda. Tro mig, vi vill inte ha det så här, men se vad som är på väg att hända. Vinstintressen måste allt handla om vinstintressen. Du placerar dina pengar i Jersey och din avkomma på Lundsberg. Aktiemarknad måste allt handla om aktiemarknad. Du bryr dig inte alls om vården, bara om värdet på ditt företag. Behöver du så jävla mycket kapital? Ta från mig, jag har det.